Med på mässan fanns även världsmästaren i brottning Martin Lidberg och Örebro läns brottningsförbund. Bengt Andersson, som varit ordförande i förbundet i 11 år och även tränare i Hallsbergs brottarklubb, berättar om vad brottningen betyder för honom. Det är väl kul med idrott överhuvudtaget. Jag gillar all idrott och det har bara blivit så att jag börjar. Jag har brottats själv sedan jag var 7 år och det har man fastnat för. Men jag är en riktig idrottsidiot om man säger. Men sen man kom hit så har vi tillsammans med jättemånga föräldrar skapat någonting speciellt i Hallsberg. Mycket tjejer och det har varit fruktansvärt roligt att alla, inte bara vi ledare utan även föräldrarna har tagit tag så att vi har jättebra verksamhet just nu. Är det mycket tävlingar och sånt? Ja, det är väldigt mycket tävlingar. Vi skulle kunna tävla ungefär varenda helg om vi ville det i så fall. Men det är så många olika kategorier så att vi tävlar ju både på nybörjarnivå och elitnivå. Och vilken ålder är det ungefär på de som håller på och brottar här? Ja, man börjar ju tävla vid 7-8 års ålder. Men vi har ju en nybörjargrupp som vi kallar för brottabus och där är man mellan 5 år och uppåt. Och vi har tjejer upp till som idag är 19 år och killar som är upp 16. Det är de äldsta vi har just nu. Kommer vi få se några blivande stjärnor från er klubb? Det är jag alldeles säker på att vi kommer att göra. Vi har startat för 2 år sedan så har vi försökt att strama upp oss lite själva och satt press på oss själva som ledare och försöker att göra en mycket mer avancerad satsning på träning och tävling överhuvudtaget. Vi har tagit hjälp av SISU. Vi har alternativ träning. Vi försöker köra med förebyggande träning för att förhindra skador och grejer. Och vi har ett program tillsammans med SISU just idag då, som vi ska köra hela sommaren nu. Det är liksom lite av en livspassion för dig kan man säga. Ja, det kan man absolut säga. Och samtidigt som man får hålla på nu efter sin egen karriär får jobba med småbarn och tjejer. Och det är en kick varje gång man får prata lite med dem och visa vad man kan och försöka lära någon. Jag tycker det är underbart att jobba med ungdomar. Det är bland det roligaste som finns. Jag hörde att ni hade haft en föreläsningshelg med Martin Lidberg förra året också. Ja, vi var en satsning som de här jätteduktiga damerna har gjort som hjälper oss att ta kontakt med Martin Lidberg. Och där hade vi en träningsdag där vi tränade först ett pass med Martin på förmiddagen och sen hade han föreläsning på eftermiddagen. Och väldigt uppskattat. Ja. Hur upplevde du Martin som person? Martin är en mycket öppen person och bjuder på sig själv hela tiden och vill verkligen prata och ta sig an vilken typ av människa som helst. Och han tänker inte så mycket på vem man är utan han verkligen bjuder på sig själv. Och jag förstår ju att det är liksom hans sätt att visa ut sig. Han har ju en affärsidé med sin träning efteråt också naturligtvis. Ja, nej men för mig känns det bra att kunna förmedla någonting från det jag själv har varit med om och inspirera människor, pusha dem i rätt riktning. Jag jobbar ju idag som coach också och personlig tränare bland annat. Så att vara ute och föreläsa så här och inspirera människor, det känns jättebra. När människor kommer fram och säger att men jag blev inspirerad eller jag har den här drömmen eller det här målet, jag har inte tagit tag i det. Och man kan ge dem lite tips och råd och pusha dem i rätt riktning, det känns jättebra. Du tror att alla kan lyckas med någonting? Mm. Absolut, visst kan man det. Vi kan så mycket mer vi människor än vad vi egentligen tror. Mm. Så att bestämma sig bara för att ta tag i det här drömmen eller målen man har så lyckas man. Men sen beror det på om man är villig att underkasta sig det som krävs. Mm. Exempelvis som mig då som lyckades med mitt mål då, min pojk om att bli världsmästare i brottning. Många kanske säger det, jag vill bli världsmästare, men de är beredda och kliva upp klockan 6 och träna 2 timmar innan man går till skolan varje dag och träna efter skolan eller efter sitt jobb eller innan sitt jobb eller någonting. Det är en uppoffring. Mm. Men om man vill ge sig bandet på grejer det så brukar det lyckas. Mm. Det är ganska coolt om man ska säga liksom, att vara världsmästare. Hur känns det egentligen? Ja, vad ska jag säga? Det var ju en enorm känsla, speciellt för mig då. Jag började brotta som 7-åring och det tog ganska många år innan jag lyckades med ett mål, även om jag hade kapacitet i många år. Så att det var en enorm kick att stå där och vara bäst i världen på någonting. Men det är alla har olika viljor. Det som är en kick för mig behöver inte vara en kick för någon annan. Någon annan kanske tycker att det blir världsmässa brottning. Det är ingenting för mig, men för mig var det en otrolig drivkraft. Mm. Hur kom intresset för just brottningen? Jag hade väldigt mycket överskottsenergi som liten grabb och sådär och skulle mäta kraften med alla och tävla. Och
Så att det var mina lärare som ringde hem till min mamma då, så att den här grabben måste ni sätta på en idrott. Han måste få utlopp för all den här energin. Och då sa jag direkt att jag ville börja med brottning. Mm. Kan du berätta någonting om din bakgrund lite? Var du uppvuxen och mer sådana saker? Mm. Jag är en förortskille i Stockholm och växte upp där. Mina föräldrar var väl glada att jag började min idrott som de hade råd med. Jag slutade när jag var runt 15-16 år något år då, och han var lite gäng och så där, hamnade väl lite på snedden och sådär. Många av mina kompisar gick det väldigt, väldigt dåligt för. Så att jag har mycket att tacka idrotten. Jättetacksam och glad att jag hittade tillbaka till idrotten. Att jag hade föräldrar som pushade mig i rätt riktning. Och att jag hade en tränare som till och med kom hem till mig. Han var hemma nästan varje vecka och sa: Martin, du får inte slänga bort din talang och du måste fortsätta. Mm. Så att jag slutade ungefär kanske 1,5 år med brottning och så här, men hittade tillbaka sen. Det är viktigt att ha någon som tror på en. Absolut, och folk som ställer upp och stöttar. Jag hade föräldrar som skjutsade i träningen och var med och så där och stöttade mig. Så det var jätteviktigt. Hade jag inte haft det så hade man väl ju hållit på med något helt annat. Mm. Mm. Har du någonsin haft någon tanke på om du inte skulle syssla med brottning, vad skulle det varit då? Oj, det var en bra fråga. Jag vet inte, jag har alltid haft en stark drivkraft sådär och har en förmåga att kämpa och slita med till saker och ting. Jag tycker om när man väl lyckas med någonting, man får kämpa, får man saker gratis så smakar inte lika bra segern. Så att, jag hade säkert, vad hade jag gjort? Kanske någon på med någonting som motiverar människor. Kanske jag hade på att jobba med, som coach ändå eller tränare eller någonting. Mm.